Och av ren glädje så blev det 4 Markoolio-låtar istället för 3. Ja, ah, visst är det fantastiskt och knasigt. Men nu frågar jag, vem är det vi har på andra sidan tråden? Ja, det är Göran. Tjena! Jag vill beställa pizza. Ja, det blir det. 4 capricciosa, 3 Vesuvio och 6 calzone. Ja, jag har inga pizza här. Du, vad ska du ha, Lars? Ja, jag vill passa på här, och jag tycker man behöver inte bestämma innehållet där. Jag tycker det är en mänsklig rättighet att välja det sen. Du tar vad du får. Alltså, en barn Hawaii. Alltså, du har ringt till Radio Markoolio. Det här är Markoolio som talar. Vad vill du för någonting? Ja, vi skulle ha pizza. Vi vill ha pizza! Jag sköter snacket. Sätt dig hos Maud. Ja, du ska vara med och tävla. Vad är det här för ljud? Tävla är väl inte riktigt min grej. Det där är en rödhövad sparvhök, det vet jag bestämt. Nej, det är fel. Visst, Lars. Det där är faktiskt en sädesärla. Ja. Som nyligen fått barnbidrag av den svenska staten. Oj. Och med detta bygger sin framtid i en ek. Och det stämmer! Det är otroligt! Du har vunnit en Markoolio-skiva som heter I skuggan av mig själv. Hur känns det? Ja, jag är stolt och glad över det. Och det ska bli roligt att spisa den hemma i lugn och ro. Spisa och spisa, Göran, skippa snacket, matchen börjar. Nu lugnar vi ner oss. Och nu över till goda nyheter. Hejsan, hejsan, god dag, god dag. Här kommer jag med goda nyheter. Enligt uppgift från amerikanska NASA så har rymdprogrammet antagit Markoolio som första astronaut att sändas till Mars på obestämd tid. Han väntas tillbaka tidigast 2016. Goda nyheter alltså. Och nu över till vädret. Ja, hejsan, tjena. Ja, det blir sol och regn alltså. Varmt och kallt också. Överallt faktiskt. Tack för det, och över till Markoolio. Och tack för de nyheterna. Nu ska vi ta och lyssna på lite nya Markoolio-låtar.